Jag har svårt att se att det inte är en moské i alla fall nästan varje förort. Liksom. I varenda ort, nej. Men är det inte jävligt konstigt Jimmy Åkessons uttalande att han vill riva moskéer? Alltså, ja, men... man kan ju vara emot delar av religion att det är dumt att de halshugger folk och inte tycker att det är okej att bögas med så gött. Han sa inte exakt så här. För jag tror att Aftonbladet la ut det så och promotade det som så att ja, men, Jimmy Åkesson, och så tog han hans citat eller ur kontexten som de alltid gör och skrev typ att ja, men nu vill Jimmy också riva moskéer, men egentligen så sa han väl typ att han vill riva moskéer där man har liksom antidemokratiska tankar eller där man har islamism eller och sånt där. Och Gustav och Filip, det finns 6 moskéer i Sverige, så jag var ta mig fan nära. Oh, jävla, är det sant? Snyggt jobbat, den ska du ha. 4, fan inte många alltså. 4 i Malmö. 2 i Stockholm, 1 i Uppsala respektive Trollhättan. Det blir fan inte 6. Hur kan ni förstå 604? Det är 8. Men det är också, så konstig retorik, för att det är så här, problemet är väl de terroristtankarna, inte själva byggnaden liksom, som har lite knasiga torn. Nej. Typ. Alltså det är så jävla märklig tankegång. Alltså, de kan samla sin källarlokal och terroristmöte liksom. Men det blir så fel varje gång när typ någon vill lyfta en fråga. Men säg nu, vill Jimmy Åkesson lyfta det där att vi borde diskutera liksom, att vi ska riva eventuella moskéer där det finns islamism. Men om man hela tiden då vänder liksom det någon säger till någonting annat för att gynna en själv, då blir det så fel. Jo, men det där löste vi i förra avsnittet där. Gustav ville censurera och jag ville låta alla säga fel. Men där håller jag med, det blir jättekonstigt. Men om du lyssnar på vad jag säger, Filip, för jag försöker ju verkligen att strongman hans argument. Även om man tolkar honom rätt så är det helt efterblivet. För att problemet är ju aldrig ett hus utan själva tankarna i huset. Ja, alltså, men det är så att de samlas i moskén och planerar terroristdåd. Det är så här, ja, men de kan också samlas på fan Bauhaus och jo. Planera terroristdåd. Liksom. Men problemet är väl liksom att Sverige... ändå har vi förser ju vissa moskéer och sådär med skattepengar och då förser vi ju dem så att de kan sitta där. Det är det Gustav menar att han kunde ha sagt, istället att vi kunde riva skattesedeln, inte. Ja, men jag skulle säga att de är ju studieförbund också, så här, du kan gå via censuslokaler eller något som också är så här, det är skattepengar och så kan de vara terroristmöte. Alltså det är också liksom så här, det betyder liksom ingenting. Det är så men fel om man då fokus. Ska strongmana Jimmys argument mot dig, Gustav, så blir det så här, om vi säger att IS verkligen då, alltså bara extrem exempel, planerar att mörda barn liksom. Ja. Och just barn som är så himla vackert. Vill du inte riva deras hus då? Alltså, om det är så att de bor där på heltid liksom, att det är det. Men det är oavsett så här, oavsett vad IS är så vill man väl riva där de bor. Men jag vet inte, det bäst, man vill väl framförallt sätta dem i fängelse liksom. Det är väl återigen att man hatar infrastruktur så mycket, så konstigt. Att man bara säger hata fan huset här. Det är bara så konstigt. Ja, nej, det har aldrig varit en stark fråga för kanske någon av oss att riva moskéer, men det är klart, men jag kan ändå så här köpa det typ, att om man håller. Om man sysslar med terrorverksamhet i moskén, då ska ju i alla fall inte skattepengar gå till det. Och ja, då kanske inte de ska vara kvar heller. Så bara. Vad var det Ulf Kristersson sa? Det var ju också väldigt stort. Jag sitter och tänker på det också. Nej, men han tyckte ju på att israelerna har rätt till folkmord liksom. Och fan, ja, det kan man ju tycka. Men han sa ju inte ens det väl? Nej, han sa ju folk... Ja, försvara sig. De har rätt till folk, försvara sig. Det var väldigt så. Ja. Men jag tycker det där är också fjantigt att man ens typ så här gör det där till en stor grej. För att jag menar, det är så uppenbart att han inte hade tänkt att säga folkmord. Och även om han hade tänkt att säga det, så skulle han i så fall sagt det, och att det var en felsägning. Det var inte så att han faktiskt menar det. Liksom. Nej, det är en freudianska sägning. Men det är ju kul att han säger fel. Och precis som att det var kul att Magda sa fel. Och det men måste det man ju också få göra en grej av, att hon sa Hamas, här, ja, precis. Jamal eller Hamas liksom. Vi har verkligen de politiker vi förtjänar just nu liksom. Det är inte A-laget. Nej, men alltså fasen, det där är så svårt. Man sitter där live liksom. Det är klart man kan säga fel. Jo, alltså. Men han ska ju vara bäst i Sverige på det, och det är det enda han gör, och ja. Jo, det är klart. Nej, men, att, men han ska ju inte... man säga att folk mordet toppar liksom. Det kan hända, det kan vara. Vad var det för sammankomst överhuvudtaget? Vad gjorde han där? Var det inte ganska fel strategiskt överhuvudtaget att vara där? Det har man ju pratat om, just för att han var i Göteborg på Pustervik liksom, vilket är så här, det är där som pingisklubben är på måndagar. Man brukar dricka Billy Bear och spela pingis. Är det så? Han gör det sådär. Du har varit där mycket. Jag har varit där jättemycket. Och det är liksom så här risiga indieband som brukar spela där typ. Alltså så här, det är väldigt så hipsterställe. Okay. Och så har de det som sammankomst för det här, att det ska kännas så I'm down with the göteborgare typ. Men det var väl också typ att det så, han lurar ju ingen att han är en god göteborgare, för att han är en liten äcklig dvärg från Strängnäs liksom. Stockholm. Nej, just det, ja. Han är fan från Eskilstuna. Ja. Han är Strängnäs, jag är ganska säker på att han är från. Nej, Eskilstuna.
Den lilla förorten till dig. Ja, jag låter Filip försvara honom så ska jag googla. Jag tror att han är ifrån, jag tror i alla fall att han bor i Strängnäs. Men det jag skulle säga var att jag tycker det är skitbra att vi har politiker som åker ut och för att prata med befolkningen vår. Det är väl jättebra. Och sen kan man ju tycka att det ska, ja, men märker han att det är jättedålig stämning där, eller så här, okej, men här det funkar inte att prata med de här individerna, ja, men då behöver man inte vara kvar. Man behöver liksom inte outpusha liksom till sin gräns. Nej, men det är ju klart att politiker skriver och pratar om förlek. Det handlar väl mest om att det här var väl att han valde en ostrategisk plats typ. Att han, om han hade valt en mer neutral plats att tala på, så hade det kanske inte blivit samma uppståndelse heller liksom. Att det var verkligen ja, men du vet, så här, goa, du vet, varvarbetare och sånt som gillar att hänga på Pustervik liksom. Alltså det var lite ja, men det är på något sätt att han inte är som en fisk i vatten utan som en fisk på land eller i en stekpanna liksom. Alltså ja. Det är optimalt. Han ska väl kunna vara vart som helst och prata, och sen kanske inte han kan det, men det är klart att han ska vara överallt, jag vill säga. Men det är själv om du ska hålla ett slag så här, och du säger, då kan du välja att slåss i uppförsbacke eller på plan god mark. Då kanske du inte ska välja uppförsbacken liksom. Ja, jag är lite inne på det spåret. Det är ju inte så svårt att mörda vår statsminister. Vad tänkte du på? Han bor i Strängnäs. Men han är uppvuxen i Eskilstuna där han var muff och alltihop. Mm. Men han är faktiskt född i Lund också, TP-podden. Jag tror jag sa det faktiskt. Vi kan kolla i det efterhand där. Men jag tyckte jag sa att han bodde i Strängnäs. Det var det han sa. Jag vet inte vart han är ifrån, men han bodde hade i Strängnäs. Alla hade rätt och fel på samma gång. Fan vad demokratiskt och vackert av oss. Att alla får participation trophy. Svensk debattlösning liksom. Ja. Har vi uttömt de här moskéerna frågorna och vad Ulf Kristerssons felsägning? Jag vill bara hacka lite på public service som vanligt. Ja, men jag är ju bara arg för att de inte tog med mina sketcher i sitt nya sketchprogram Swipa liksom. Men jag fick era skattepengar ändå liksom för mitt arbete. Tack snälla. Men de kränkte kvinnor och autister. Just det. Nu har jag gnällt någon den kanske. Men då så kan jag fundera på, eller jag kan fråga dig kanske Gustav, för vi tror vi gör en snack om det, Filip. Är det smart? Jag vet inte ens om de ska övertänka heller på nyheterna, men att de liksom, de går ju ut med det här liksom, att nu har våran statsminister uppmanat till folkmord ungefär. Det var ganska sjukt nyhetsinslag på ett sätt. Rent taktiskt. Alltså jag överdriver lite, men så här, och då hoppar ju Ali Yesari och alla på i hela världen att han gör det ungefär. Och men sa ni det för det som jag har sett, jag har sett så här Magdalena har väl också tweetat typ så här, just nu sprids fel information om vad statsministern har sagt typ, till och med hon var ju så här, hallå, det här är inte bra för Sverige. Nej, men det gjorde ju delvis SVT. SVT spred alltså att han nästa, för han sa det ju inte heller, han sa första ordet, han sa ett halvt folkmord, han sa folk, aldrig mord. Vilket i och för sig är det bästa ordet att säga om man ska säga de två orden. Det var bättre att han sa folk än just mord. Ja. Den får man ge honom ändå. Har du sett i South Park när han tweak som alltid är så neurotisk för att hans pappa är kaffehandlare, så alltid så du lugnar ner nu, ta en kaffe. Han, ja, när Trump blir president eller Garrison och så håller på så här och twittrar och liksom bråkar med Nordkorea och så här, han är så jävla rädd liksom. Jag känner mig lite som honom, jag dricker lite för mycket kaffe och jag känner liksom att vi är... Sverige är inte så populärt nu i vissa delar av världen. Nej, det här har ju spridit sig internationellt nu igen. Ja, och vi har fortfarande fått, nu får vi problem igen här med internationella. Och vi ska riva moskéer. Ja, det är mycket toppen att åka på semester nu. Man ska kanske inte så ligga på Playa del Sol i något... Vet ni vad jag och mina boys gjorde? Vi var i Serbien nyss, jag och mina pojkar. Det är sjukt. Och då sa vi det på flyget dit. Det var fan, första gången. Nej, men exakt. Vi sa det att vi säger att vi är från Norge, sa vi. Nej. Så vi körde norskar hela skojar man alltså. Ja, är norrmän, ja. Okay. Jag vill verkligen se vilken tönt du är och tack, hur du sviker ditt land. Men jag har gjort samma sak. Helt andra anledningar. För jag tenderar ju att bli full och göra bort mig och sådär. Och då är det såhär, who is this guy? I'm from Norway. Det säger jag alltid. Alltid smutskastar han liksom. Men det är ju perfekt, för då kan man bete sig så jävla rövigt liksom. Och det är samma för Filip liksom. När han pajar sin fjärde solostol samma vecka liksom, då kan han alltid skylla på att han är en tjock norrman och inte en tjock svensk. Men vet du vad som var kul då? För jag tänkte att det skulle bli så bra stämning i bilen då liksom. Men jag vågar inte säga till taxichauffören som var så arg balkankille liksom. Han bara, where are you from? Norway liksom, så här. What do you think? Do you like NATO?
som är skitarg. Han bara, no, they killed us. NATO killed the Serbia. Jag bara, gick bra det här, boys. Ja, men Norge är inte med. Varför frågar du inte? Nej, men jag går rätt in i känslan. Jag frågar sig, vill du med i NATO liksom? Eller vad tänker du kring det? Jag hatar NATO liksom. Så den taxibilen blev, taxitiden blev dålig liksom. Ja, annars så, det är ju perfekt då. Norge är ju inte med i NATO. Fan, det är ju de inte med. Ursäkta, de Norge leder med i NATO, men de leder med i NATO. Så du leder typ om hela jävla NATO. Jag är stolt med, ursäkta. Jag tänkte på fel. Också. Nu är alla med i NATO utom Sverige. Nej, så jag snackade gött liksom. Jag bara, men vi är med i NATO, vill du komma med? Liksom. Han bara, nej, jag hatar det liksom. Det är, jag. Är det så att Norge har gjort rätt och inte med i EU och med i NATO? Vi har gjort fel, gjort tvärtom. Alltså, om man ser på det just nu så verkar det ju så. Det värsta är väl också att vi är med i EU, men vi har inte tagit euron, så vi har den svinsvaga kronan istället. Så vi har bara fått förluster och inga vinster. Men du kan säga någonting bra om Sverige i alla fall. Vi har väl i alla fall vinst i välfärden. Fan, minst i välfärden, det är som säkert. inte toppen det liksom. I Serbien så röker man inomhus. Nice. Men fan, det är en sån grej för att när jag varit i Berlin och sådär, där är det också att vet, det är så jävla nerrökt. Alltså det är verkligen som att gå in i en gaskammare. Ja, får man det? Tyst. Tänk på antisemitismen. Men det är så deras barer är så jävla röka. Alltså. Och det doftar ju skett liksom. Det är verkligen som att sitta med Filip Elas när han har kökat att shoppa liksom. Gustav ser verkligen ut som att han är en gaskammare då liksom. Jag ser ut som att jag precis har överlevt en gaskammare liksom. Och så nu är vakt utanför istället. Får man röka inomhus i Tyskland så? Ja, det får man. I alla fall när jag var där för ett par år sedan. På barer och så där fick man göra det. Sen får du kanske inte göra det på någon så här vanlig restaurang typ. Nej. Men jag vet inte om folk skulle ge dig pengar om du åkte till Auschwitz och sånt. Om du bara gick runt där och kollade tjejer liksom. Det är en kvar. Men visst är det så att man vet inte om jag är nazisten eller juden liksom. Jag kan vara både och. Ja, just det. Men man vet inte varför du får pengar eller liksom. Bara, det känns lite dessa tider. Det är så jävla sinnessjukt dock, oavsett om det här, för att just man kallar israelerna för nazister. Alltså att vissa gör det, för att det är så här, de blev utsatta för nazismen och nu kallar vissa dem för nazister. Det är man glömmer fort sen så. Kan ingenting liksom. Det är så jävla, av alla grejer ni kan kalla dem. Ja, det är väl komiskt hur det har vänt så konstigt. Det är inte SD pro-Israel typ, eller kanske inte ens de är. Alltså, jo, men SD är väl ganska pro-Israel. Antisemit-nazistpartiet liksom. Ja, de som är gamla. Världen är inte liksom. Lätt att hänga med liksom. I tur vi har den podden så vi har reda ut saker åt folket liksom. Det är skönt att vi har tre snillen här som sitter och tänker. Ja, det är oskyldiga samtal. Det är tre snillen som spekulerar liksom. Ja, vi representerar folket liksom. Men vi har ju bjudit in folk som ska komma och prata om den Palestina en gång till liksom. Vi måste lösa det här liksom. Det kommer nästa vecka. Det gick så bra sist, vi tänker att vi tar en round two liksom. Ja, men det gick ju inte så bra, så vi försöker sätta oss ner och lösa det här liksom. Det kommer. Ja, det är bara att kommentera gäster och ämnen så lyssnar ni. Ja, och jag lovar ju att vi skulle lösa lite problem idag och även svara på lite frågor. Så jag har ju kollat vad våra kära följare, medlemmar och prenumeranter har skrivit till oss. Jag tänkte, ska vi ta de här korta svaren först då? Eller, det är klokt. Är vi bögar, svarar jag. Nej, men de är lite roliga. För vi fick faktiskt in en rätt seriös... det var en som skrev sitt problem och vi kommer inte outa honom. Men han skrev sitt problem. Det är någon som har en riktigt äcklig vårta på kuken. Eller? Exakt. Nej, men det var rätt så långt så där måste vi fan vara lite seriösa. Men vi fick faktiskt in lite halvt oseriösa frågor här. Men Alva Magnusson frågar om Viktor har ADHD. Du ber Viktor Klemming att vara seriös. Ja. Lycka till, älskar. Jag har inte diagnostiserats med ADHD. Så jag får inget skattefinansierat amfetamin tyvärr. Hade säkert fått det om det hade levt, om jag hade varit barn nu. Men jag är nog glad att jag inte... För det är det som är, för jag tänker, för man tänker ju att du har super-ADHD, men du klarade väl skolan ganska bra, så du var vass där, du hade väl inte så mycket fokusproblem då, eller? Ja, helt ärligt så var jag ju bäst i klassen i hela låg- och mellanstadiet och erbjöds att hoppa över en klass. Det tror man inte. Men sen så fuckade jag väl upp det där och var väl bara helt medelmåttig i högstadiet och gymnasiet och låg lite lat och gjorde annat och vi gjorde sketcher och spelade fotboll. Det hände ju någonting när marsipandolken i brallorna började funka och brudar blev en grej. Då blev ju fokus annorlunda. Alla kom i kapp också, nästan utan att jag egentligen var lat, så bara såhär, just det, nu har Fläsk Marcus här plötsligt MG. Ja, jävlar, han har börjat plugga liksom. Alltså där, jag tappade. Det som jag såg nu som var lite roligt. Men just att, det har jag för sig nämnt när vi snackade om det med Jakob Ökvist, men jag hamnade ju hos rektorn och mycket skit och kunde inte hålla käft i klassrummet och sånt. Och då menar jag bara att då var de ganska hårda ändå. Fast det var liksom
det var rejäla tante liksom som såg till på skarpen och farsan skällde ut något helvete. Och då typ tänker jag att det funkar, tror jag faktiskt. Du behöver inte knarka ner ungarna med ADHD-medicin. Du kan också bara disciplinera dem. Ja, alltså, disciplin hjälper mig, men det är väl längre. Alltså, om du har svin mycket diagnoser och det är svårt att fokusera på vissa grejer, så finns det ju bättre lärningsmetoder än att man bara ska hålla käft. Liksom. Alltså, för det är ju onaturligt i grunden att sitta ner 8 timmar och inte röra på sig. Jag har en fråga på det. Ja, det är inte gött. Är det så att vi har, alltså det är det enda som skulle kunna vara i så fall, för det vet ju inte jag. Har vi fått, alltså skulle då typ skärmar eller samhället på något sätt göra att vi får ADHD mer nu? Det skulle vara det i så fall, tror du det? Det tror jag definitivt bidrar lite, men även innan dess, alltså, om du bara tänker på vad människan är designad för. Människan ska ju inte sitta still i en bänk i 8 timmar. Alltså, framförallt inte unga pojkar. Framförallt inte unga pojkar, och man lär ju sig bättre, det vet man när man motionerar. Så att det är så här, man borde ju ha mer fysisk aktivitet i skolan och varva att man lär sig med att man rör sig. Så det, för jag tror det är literally det enda problemet. Alltså man bara kunde typ ha en sån jävla treadmill som vissa har under bänken så att folk kan röra sig, så blir det ju typ lättare. Du bara såhär, det är all stress i kroppen liksom. Ja, men också så måste vi ju utbilda folket, barnen. Och då, ja, men tänk bara förr. Jag bara tänker att har vi verkligen förändrat så mycket på typ 50-100 år, att vi nu alla, hälften av alla killar i klasser ADHD, de var bara lite strängare mot dem. Det funkar ju också liksom att att farfar då, som var exakt som jag, fick dumstrut och han slog dem på fingrarna. Och då fick han väl ändå bra betyg. Men det är väl just det. Men det som också var ett fel var att skolan var mer fokuserad på att man skulle, du vet, så memorera 4 olika floder och sån skit. Liksom, så att man kunde ju inte saker på riktigt. Man hade bara memorerat saker. Till skillnad från idag. Nej, men jag tror inte att man kan saker nu heller. För nu behöver vi skärmar och ADHD. Men jag tror aldrig att skolan har varit asbra. Jag tror att det är en myt att skolan var grym förr. Liksom. Jag tror bara att den var sket på våra Sveriges PISA-resultat är ju sämre nu. Ja. Och det tänker jag har mycket med att skolan är sämre. Alltså jag ska inte försöka argumentera mot det, men jag tror bara inte att den var asbra för heller liksom. Men däremot så att det gjorde stor skillnad, tror jag, att folk inte typ på rasten satt inne vid sina skärmar förr, utan nu gick man ut och spelade fotboll typ och rörde på sig och lärde sig bättre. Så jag tror att skärmarna är en stor del varför det är sämre också. Bara när jag var liten spelade vi ut på fotboll. Men tänk om det var det som hände. Nu bara tänker jag där. För vi spelade ju fotboll varje rast, kom in helt slut och helt dysvettiga. Då och så fick ni fan röra på liksom. Men i högstadiet då var ju det töntigt. Jag ville ju typ spela fotboll på rasten, men alla var bara så här, vi ska röka eller mecka moppar eller stå här och vara coola liksom. Så då slutade vi röra oss på rasten. Det kanske var asnegativt för mig, garanterat. Säkert. Och det bidrar säkert till att man lär sig mindre liksom. För vi på gymnasiet då satte vi igång igen med fotboll, och så sprang vi alltid och spelade volleyboll. Eller spela pingis gjorde vi också. Det överlappar ju väldigt bra med att mina betyg var sämre i högstadiet och bättre än gymnasiet. Men det kan vara. Men jag tror att det finns forskning på det där som säger att man lär sig bättre när man håller på med idrottsaktiviteter. Ja, de har ju gjort en stillasittande 30-åring är typ lika kreativ som en 70-åring som tar en promenad. Att det är så här, alltså du blir så jävla kreativ av att röra på dig. Alltså det är extremt viktigt. Liksom. Mm. Ja, ja, ja. Så budskapet är, lägg ner din telefon och gå ut och ta en promenad i snö. Men det botar ju psykisk ohälsa också. Vi ska verkligen vara i rörelse. Det är vår människans. Ja. Vi har några styrkor som skiljer oss från djuren, och det är typ intelligensen och konditionen. Att vi liksom bara jagade djur tills de däckade. Liksom. Vi kom inte ikapp dem, men vi gav aldrig. Och vi bara fortsatte vandra. Det var bara sån jävla orienteringstuntar. Liksom. Vi hade så jävla prassliga byxor på oss och slutade aldrig gå. Ja, ungefär. Vill ni ha det här långa problemet eller vill ni ha en till kort fråga? Vi älskar ju långa problem. Ta ett beslut, det kan vara bra för dig att bara själv bestämma något. Fan vad skönt liksom. Nu ska vi grotta ner oss i riktigt. Nu ska ni få lyssna nu då, för nu kommer ett problem då. Vi kommer inte säga från vem. Min mamma har länge haft alkoholmissbruk. Ja, det är du som har skrivit in själv. Det har jag inte. Och hennes ekonomiska situation är också väldigt, väldigt jobbig. Hon hörde av sig till mig i veckan angående julen, och jag vet att alkohol och sånt har varit jobbigt, men det har löst sig genom att ingen dricker på julen bara. Nej. Men nu handlade det om ekonomi. Hon känner att hon inte kan göra sina 3 barn nöjda med julen, då hon inte har råd att köpa lika alkohol. Fina julklappar till oss som hennes syskon kan köpa till sina barn, alltså våra kusiner. Jag är äldst av mina syskon, jag är 20 år och de är 15 och 16.
Våra kusiner är jämngamla med dem och jag vet att både jag och mina syskon förstår mammas situation, men det är så jobbigt att se henne tvivla på sig själv. Hon tycker inte det är, hon tycker inte att hon själv är tillräcklig. Och vad tror ni att en lösning på detta skulle kunna vara? Mamma hade ett förslag att vi kanske inte öppnar julklapparna där vi firar gemensamt, utan man får ta det längre fram så att det inte blir något jämförande. Ja, fan, det är klassisk grej, alkoholproblem och julångest, eller vad man ska säga. Alltså, det är ju verkligen en, är så jävla mörkt, men jag tror att det är så sjukt vanligt där. Det är att många har liknande. Alltså, antingen har man ju konsumtionshetsen och ekonomiska problem, eller så har man alkoholproblemen, och vissa har både och liksom. Alltså, det är så jävla svenskt. Ja, men alltså, vår religion är ju inte längre kristendom. Vi firar ju inte jul för Jesus, vi firar kapitalismen med materiella saker och så alkoholismen med snaps. Och det är ju två fantastiska saker. Jag har lite svårt att förstå problemet. Jag är ju den där personen. Alltså, min familj är ju helt alkad och fattig, och vi firar ju jul liksom i fina Stockholm i ett slott liksom med våra släktingar. Mm. Och det, men det har aldrig varit ett problem. Alltså, det är väl bara att han får sin mamma att förstå att han, jag bryr mig inte vad jag får för presenter. Ja, men det handlar om det, att alltså, få henne, för att hon inte ska känna skam liksom, så är det väl det att alltså, så, du är grym som du är och fan vi, skit i presenter. Vi liksom. Körde en jul i min familj på mitt initiativ att hörni, kan vi inte bara skippa och ge varma presenter? Varför ska vi ens? Jag får alltid bara saker jag inte vill ha. Jag är ju minimalist, vad fan ska jag ha? Ja, men det, vi har ju också gjort en grej, vi kör ju julklappslek där man köper grejer för 100 spänn. Ja, det har vi gjort istället för att ha presenter, för det blir ju bara att man mår fruktansvärt. Och nu har liksom folk börjat få små barn och då får ju de presenter, och det är inte som att man är avundsjuk på att de får finna presenter än vad jag fick när jag var så liten. Alltså, kan inte bara du är det då? Ja, men är det där ni tror att vi ska säga till dem, deras familj, att skippa presenter, eller? Men jag vet inte, tusan, för det är ju skitbra att man inte ska öppna presenter, ja, där och inte gå in i den, eller för att antingen så, alltså, det finns liksom inget mysigt sätt att lösa det på, alltså, man kommer ju lida på ett eller annat sätt. Alltså, det är som att, för att, men du behöver inte det, säger jag. Ja, men grejen är att du har ju väldigt lätt att slå ifrån den här typen av känslor, Victor, att de inte kommer åt det, men jag förstår ändå den typen av skam. Alltså, har du känt det? Har du känt det? Att man skäms att det är så, jag har fan inte råd att köpa fina presenter. Så när man drar, och jag är fan arkad och risig liksom. Det handlar ju inte om det, det handlar ju om kärlek, vara där och ge kram och skratt. Och det är du helt rätt, det är fokusera på de värdena liksom, att man kan erbjuda det. För det är det som är viktigt egentligen. Liksom. Man skiftar fokuset från att man ska ha massa fina presenter och jämförande och av dem, och istället så lägger man fokuset på att man har en trevlig dag med sin familj liksom. Ja. Men det är nog väldigt vanligt. Alkoholen också liksom. Ja. Nej, men alltså alkohol, det är så här, har man alkoholmissbruk eller alkoholproblem, då ska man inte dricka alkohol. Så är det ju bara. Då ska man inte kanske uppmana för att dricka alkohol. Så är det bara. Testa heroin istället typ, tänker jag. Så att man får lite, men det har också varit uppe på våra släkt där, ska vi skippa alkoholen? Och där är jag ju den starkaste mot demonstranterna. Alltså, det är ju så jävla gött. Mm. Alltså, jag kan säga som så här att vi dricker aldrig alkohol på våra julafton. Jag har aldrig varit med om att vi dricker alkohol. Vi har kommit ihåg, vi pratade om det här förra året också. Vi dricker aldrig alkohol. Nej, men ni är kommunister. Alltså det. Exakt. Alltså det är ju det roligaste. Är sill ens gött utan snaps till? Nej, sill är ju svinäckligt. Så det är klart att man måste dricka sprit för att få ner den skiten. Det är gött med snaps. Det är så jävla konstigt att vi envisas med att äta den äckliga maten 3 gånger per år. Det är liksom det sämsta man äter. Man har ingen sämre måltid än på julafton. Det var den bästa maten, så då unnar man sig den förr, och nu har vi behållit traditionen. Precis, men vi har inte kommit till kapp liksom. Traditionen är viktigt, och då, det är som att de missar poängen om vi tar det kristna eller det är bara traditionella. Det är ju att vi samlas familjen, morfar som kanske sitter ensam, får snapsa med oss liksom. Alla barn och gud liksom, gemenskapen är skit i present. Okej, skit i alkohol också om det är så, men det är ju liksom inte det som är det viktiga. Nej, men det du tycker på är det viktiga, inte att man ska käka sketäcklig sån snorfisk liksom, utan man kan ju fan trycka en god pokeball istället och fylla sin familj liksom. Jag tror fan traditionen är bra alltså. Traditionen är bra, men det viktiga är väl att man ses. Men om vi ska sammanfatta lösningen på det här problemet, vår lösning, då skulle det ju i så fall kunna vara att skit i alkoholen och skit i presenter. Jag själv, vi kör inga alkohol, och presenter köper vi bara till de absolut minsta. Jag har inte fått en julklapp sedan 1999. Nej, knappt gör det. Men du, var det en kvinna eller en man som skrev in? Det var en man. Ja, bra, för nu kom vi lösning. För hade det varit en kvinna, då skulle vi bara sitta och lyssna på frågan. Just det. De vill ju inte ha lösningar, det var tur det. Nu tryckte vi väl ändå på, eller så jag kan ändå tänka att prata med det om att det är helt okej. Okay, och så validera känslorna. Säg att du älskar henne, säg att du inte behöver en present. För du är 20 år och du behöver ingen present. Jag har inte fått presenter på hur länge som helst, och vi behöver inte det. Att man bara är glad att man får umgås liksom. Ja, men var glad att man får umgås med familjen. Liksom. Ja, och någon slags kanske, ja men, stolthet eller sådär. Man behöver inte ha presenter, skit i dem. Jämför inte och sånt där skit. Ja, men precis. Tack, alltså,
julklappsspelet är fan en bra lösning tycker jag också, för då kostar det 30 spänn liksom. Alltså man faktiskt kan ha... och det är roligt. Ja, julklappsleken är väldigt roligt. Det är faktiskt ett väldigt bra tips. Väldigt kul. Då kan man köpa en present för 30 kronor var och så skojar man till det. Ni får googla julklappsleken. Det är väldigt, väldigt trevligt. Det finns olika versioner, men det kan man göra så att det kostar inga pengar liksom. Det finns till och med det där, du vet, att det är tanken som räknas. Det ligger ju något i det att hon har köpt för det hon har råd för är ju asfint. Hon har i alla fall tänkt och försökt och liksom, det är ju, alltså, vad fan. Ritat en teckning som vi kulturarbetare gör liksom. Absolut. Ja, tack för att du delade med dig där. Och Mercedes undrar, som tjej som jag är, det är kul att bara som tjejer som har skrivit nästan de här frågorna. Som tjej, Gustav, så undrar jag, och jag önskar höra om killars känslor. När blir killar kära och så vidare? När vi inte får ligga med tjejen. Vi blir kära när vi inte får ligga med tjejen. Du tänker att frustration är samma sak som kärlek liksom. Att när man har blue balls, då är man riktigt kär liksom. Är inte det en stark biologisk teori? Att vi får vi det så direkt så väldigt svårt att man vill kär. Ha det man inte kan få. Alltså det finns väl någon form av attraktion i det, men klick är ju också på något sätt det som gör att man blir kär, när man känner att man typ har gött snack. För det går att reducera en relation till två saker som är bra. Gött snack och gött sex. För killen, ja. Ja, men för att om du inte är på samma mentala nivå och att man har samma humor och sånt där, då har man inte gött snack. Nej. Så sex är viktigt, tycker ni? Ja, absolut. Men jag håller inte med här heller. Alltså. Jag är så otroligt... just sex är inte alls viktigt för att jag ska bli kär i en individ. Alltså. Nej, men jag säger ju för sig det från början, är det inte det? Men för att behålla förhållandet. För i längden så behöver man grejer så här. Alltså för 90% av tiden så har man ju inte sex. Liksom. Hur mycket man än gör nästan liksom, 99. Utan för de flesta så gör man ju bara att man går på Ikea och är ledsen liksom, och pratar med varandra. Typ. Och då är det viktigare att det är bra. Egentligen. Alltså sexet måste ju bara vara okej. Okay. Det var ändå förlåt, bästa beskrivningen av svensk förhållande. Man har inte sex, man går på Ikea och är ledsen. Men om man kan ha det gött när man är lite ledsen ihop och man liksom käkar sådana äckliga köttbullar på Ikea medan sådana unga skriker liksom, då har man ändå rätt gött liksom. Men alltså jag sa ju nej till mitt ex till slut, för när hon var så här, men kan vi inte åka på Ikea, och jag var så här, jag avskyr Ikea, du får jättegärna åka dit men du får gå med någon kompis eller en vän eller sånt där liksom. Ja, eller mamma och pappa, för det ger inte oss eller mig någonting. Det är inte fel någonting. Att man gör en del saker med sina polare, det som nej. Det är dumt att tvinga henne att kolla på fotboll när du och jag kan se matchen och sen kan man göra något som båda tycker är kul. Nej, men det är det, man får hitta någon kompromiss för vissa grejer. Det är bra om man har någon form av gemensamt intresse så att man inte... Kanske inte det var frågan, men just det att man ska inte hänga hela tiden och tvinga varandra att göra allt, det tror jag inte. Nej. Så är det, men vad frågan exakt var när en kille blir kär? Nej, men hon som tjej undrar ju, hon är intresserad av liksom så här, prata om killars känslor och när man blir kär. Och om vi ska gå liksom vad för sig här nu. För mig är det mycket personligheten, klicket. Tjejen ska ha liksom ändå humor, vara lättsam, vara rolig, vara god och glad. Liksom. Det är viktigt för mig, och då blir jag förälskad fort som fasen. Om det är en dam som är lätt att göra med, och sen tror jag mycket på det här citatet liksom, utsidan ger insidan en, vad är det man säger nu då? Utsidan ger insidan en chans, men insidan ger utsidan sin glans. Mm. Va? Att man ser någon och då kan man ju bli, oj shit, här vill man prata med den här personen. Men om den personen dessutom då är väldigt, väldigt trevlig och glad och lätt att göra med, och så här, då blir jag kär. Och då är det ju så egentligen då att om tjejerna var ärliga så är det insidan av killens plånbok som ger hans utseende en chans. Och har han pengar ligger de till och med Johan Glans. och för oss killar... Jag tycker att det enda viktiga är stora pattar om. Men okay. Tack Gustav, nu ska vi besegra den här genusvetaren till höger om mig. För att om killar skulle säga så här, så skulle det vara att tjejens utsida gör att vi med hennes insida har tolerans. Alltså, du har ju gett det fina svaret, men det liksom vetenskapliga svaret är ju hennes utseende som kan då utstråla fertilitet, ungdomlighet, hälsa, symmetri, så att hon kan föda dina barn. Och om hon dessutom då inte släpper till direkt så att du har gjort det, då kommer det utvecklas känslor. Victor, det är ju kul på fest som ni hör. Okej, rasbiologen, hon vill höra mer om sina känslor. Det är som sitter här alltså. inte dina vetenskapliga teorier. för grejen att alltså, det du beskriver så, ja, det är mycket det man tänder på, hej. Och alltså så här, det man kanske vill ha som en fru delvis, men en riktig partner när man verkligen säger, alltså nu, om man verkligen vill vara ihop med någon hela livet, då är ju liksom det sociala samspelet alltså viktigare än många av de här, så här bara biologiska faktorerna. För det du pratar om är så här, ja, fertilitet och vad man tände på typ. Men vad är det du blir kär i? Kärlek är kemi och i hjärnan, alltså
och biologiskt. Alltså det, men det är inte så enkelt att man bara reducerar så här en riktigt god relation till liksom biologiska faktorer. Det är lite tvådimensionellt typ. Ja, men så här, det klickar när du hittar någon som liksom har bra gener och som kanske liknar dina föräldrar, och du vet, mycket så där finns ganska bevisat. Men alltså det är klart att det som också då är, det är ju absolut klicket, och alltså det ni säger är också rätt, alltså så här, det är bara drar helhetsbilden liksom. Det är många grejer lätt glömmer. Och du blir kär, hur, vad är det du behöver för att bli kär liksom? Nej, men det är väl något att man ska känna sig att det ska finnas en liten sån liten gnista som gör att man känner att man kan reta varandra på ett gött sätt. Och ja, det är så att man ska kunna ha den så här dynamiken typ, att det ska kännas som att man håller varandra lite på tå, att det är lite spännande typ så här, och att man kan typ, ja, men jag så här, skratta ihop liksom och ha den dynamiken typ. Det låter lite grann som att vi tycker om att ha en kompis typ, som är en god vän som man kan, det är som man kan penetrera liksom. Alltså det är absolut. Så det är en frekvens liksom. Men det är ju det enda felet med dig, Filip, det är inte skönt när du penetrerar mig liksom. Annars hade för sned penis liksom, att det är en sån banan som träffar en i blindtarmen. Men det tänkte jag fråga er, för det är en sån grej, och vad ni tycker om det, för det har liksom varit en tweet, för att vissa tjejer kan ju klaga på att killar är dåliga på att prata om känslor. Men jag kan uppleva ibland att när man pratar om känslor som kille, så blir tjejerna väldigt upprörda. Skojar, och då måste man hantera deras det känslor. Inte gör det. Så varje gång man pratar om sina känslor så blir man bestraffad för det. Yep. Och så måste man lösa situationen liksom. Håller ni med lite om det eller? Nej. 100%. Jag håller inte med om någonting idag. Helt. Vem är det? Jag om. Nej, jag håller inte med. Kan du berätta mer om det? Nej, men om jag skulle öppna mig för mitt ex, alltså det då Då lyssnar de och så får jag en kram och så löser vi det liksom. Men om du berättar det för din flickvän och inte ditt ex? Vad? Varför skulle du berätta för ditt ex? Om du berättar det för hon, du är otrogen. Ja, just det, 100. Det finns många här. Och ditt framtida. Nej, men jag kan inte ens uppleva att det där är ett problem överhuvudtaget. Jag kan inte ens komma på en enda gång som det där har varit ett problem. Ni får gärna ge mig ett exempel i så fall. Ja, men om jag berättar så här, ja, typ om jag tar upp ett problem i min relation, även om det typ är alltså bådas fel, alltså det är så här, okay, att jag skyller sig, men vi har problem att kommunicera, och jag inte ens lägger det på henne utan att det är så här, men det är på oss båda, då kan hon ibland bli, du vet, så ledsen över det, att vi har det problemet eller så där, att det trycker så mycket känslor, och då måste man ju hantera det, att det är så här, okay, nu gråter hon och då blir allt fokus på det typ, och då är så här, då glöms det nästan lite bort, om så att det blir en så, att det alltid landar på en som kille att nu måste jag ta hand om min tjej för att hon är ledsen liksom. Jag tror du ska ha micken lite närmare munnen. Ja, men det är jag ganska. Ja. Men, när du pratar med tjejen. Nej, jag kan tyvärr inte relatera överhuvudtaget. Sorry. Men Victor kanske kan, jag vet inte. Ja. Men jag, men jag och Gustav är ju som 99,99% av alla killar liksom. Så det är ju intressant egentligen att du förklarar hur du har lyckats. Är det att du inte pratar med dina tjejer, att du håller käftlig? Som många män kör ju den taktiken. Och då får man kritiken att man inte kan prata, men det är kanske bättre. Jag upplever att det... För det känns inte heller som du underförstår menar att du kommer och gnäller på dina tjejer hela tiden. Nej, fan aldrig. Nej, men då kan det vara det, att Gustav är gnällig liksom. Alltså där är ju både jag och hon väldigt lika, att vi gnäller aldrig. Hon gnäller aldrig och jag gnäller aldrig. Och gnäller vi om någonting så handlar det om någonting som inte rör oss två emellan. Det är utom grej ut. Om vi gnäller så är det så här, jag gnäller på mitt jobb typ, och hon är så här, ja, fan, det är skit liksom. Men jag gnäller inte på henne för att hon är för jävlig, och hon gnäller aldrig på mig heller. Så vi gnäller inte på varandra på det sättet. Där kan man tänka att ni är väldigt stoiska båda två, men det kan ju också vara så att ni har massa nedtryckta känslor som kommer ut, ja, i dina torrexen. Eller att han ljuger i pudden, inte vill snacka skit om sina flickvänner. Det kan ju vara så liksom. Men det gör inte att inte klaga på varandra i onöda, men man stör sig på sin partner ibland. Det gör man ju, alltså det är omöjligt att det inte blir lite friktion. Ja, man stör ju på sina bröder, föräldrar, vi stör oss på varandra, det är ju, herregud. Bor man i en liten lägenhet så kommer man att vara på varandra. Nu har han råd med en stor i och för sig. Just. Absolut, jag och exet, herregud, henne gnällde jag på. Oj, det var gnäll. Allt hon gjorde var ju fel mer eller mindre. Men jag upplever inte att det är likadant nu faktiskt. Men någon gång har väl du ändå känt, nu är jag lite frustrerad av hur min flickvän agerar? Men då är det så här, fasen, och då kommer man hem och så är det inte städat typ, och så börjar jag så här. Det är så kul också att han är kvinnan i relationen på något sätt. Men jag har varit på jobbet hela dagen. Kan inte jag relatera till det. För det första är det ju hon som städar, och för andra, om hon inte gjorde det, inte brytt mig ett jävla skit. Nej, men om jag har varit på jobbet och jobbat hela dagen, kommer hem och jag vet om att hon har varit ledig hela dagen, då så här,
då förväntar jag mig att det är städat liksom. Han beskriver mitt förhållande. Jag är ledig hemma varje dag och städar aldrig. Just där, det är ju tydligt att Filip är en ordningsdamm i sin relation och för oss är det tvärtom. Och vi har ju mer standard hur det brukar vara, tjejer ja, som hell. Styr upp sånt där liksom. Men jag vet inte, jag är ju den gnälliga, eller liksom den som är traditionellt feminin i min relation, för att jag är den som pratar om känslor alltid. Det är inte, men varför vill du det? Nej, det är ju det sämsta som finns. Ja, men för att vet, man vill lufta grejer så att det inte blir så passivt aggressivt och infekterar relationen över tid. Att man vill få ut skit liksom, så att det blir gött. Det är ett bra svar i sig, men för jag, jag hatar den grejen när man har gått runt så här på äggskal i tre dagar och så hör bara det bara surt i luften liksom, att det bara är så för jag menar, det är mycket godare att bara snacka om det så att det kan vara gött sen. Ja, för det är så jag tänker att du blir då, Filip. Att du håller käft och så blir du sur inombords typ. Borde det bli? Jag så är du lite om vi bråkar också. Jo, men jag kan bli det när det kommer till er. Ja. Spelar ut på oss istället. Nej, men det kan bli så när det kommer till vänner och sådär. Liksom, även vänner på västkusten och här och sådär. Men jag och hon har inte, jag upplever inte att vi har de problemen riktigt. Nej, det händer typ inte. Men det är fan, i och för sig, det enda man kan ge Filip är ju i och för sig att du är ganska lättsam, ja. Det är inte mycket som stör dig på samma sätt som kanske jag och Gustav och jag. Alltså överlag, du har i alla fall i vårt liv varit ganska chill liksom, lite så att läst buddaböcker och pälsgöt liksom. Det är väldigt lite saker som jag blir irriterad över det är, också liksom. Är ju det då. Och jag tror att hon är lite likadan liksom. Men okvinnligt. Lätt samma varelse. Det är inte så att du börjar med någon som vi inte vill ha. Säkert. Hade vi några fler frågor eller? Ja, det var någonting mer här. Ska vi se här. Vad besvarade vi den? Ja, just det. Ja, men det gjorde vi. Långt ordet svar. Exakt. Lisa Kristina undrar här, vad är det bästa med Viktor och Gustav? Det blir en väldigt riktad fråga till mig i och för sig. Ja, jag tror jag skulle besvara mig själv. Mig själv. Jag är ju så kreativ och snäll och generös och ja, jag är ju snygg. Visst, okej, ödmjuk. Medelstor penis. Nej, men jag tycker väl om att ni är annorlunda och goa och roliga, alltså, och inte är som alla andra liksom. Många kanske helst går till lika och genomför sitt arbete och kommer hem och men ni är ju speciella liksom, och det är positivt. Ja. Tack som fan. Vad säger ni, delar ni bilden eller? En bra grej med Gustav är att det här är humor och intresse för allting. Jag gillar ju människor som är intresserade liksom. Jag läste ju om det här med att alla mår så dåligt i samhället för att vi alla tillhör, har ju någon form av genuppsättning som är en viss arketyp i en flock. Vi har alla liksom avlats fram för att fylla en funktion i en flock liksom. Och därför är vi så olika, för vissa är krigare, vissa är jägare, vissa är som Gustav säger en präst liksom, en filosofisk tänkare. Man kan diskutera, som vi också gör i podden. Bara att jag är pedofil. Ja, men det gör vi alltid när vi ja, just det, så, precis. Och det blir ju lätt så om man då blir präst och inte får ha kvinnor. Just det. Men ja, ni är ju rätt så smarta också, eller så här intresserade. Det är ni båda två. Ja, för det är nödvändigtvis inte smart, men man är liksom, Gustav suktar väl ändå efter kunskap och läser böcker och man kan bolla grejer. Det är intressant att bara försöka vara smart, diskutera och sånt. Det gillar jag. Och humor. Jag har ju alltid gillat att ni är väldigt skamlösa liksom. Att ni är rätt fram liksom. Att det är bara så här, ja, men nu är vi och spelar in en sketch på en restaurang där vi inte känner någon. Visst, vi bara går rätt in och trycker upp en kamera i ansiktet på någon liksom. Ja, där är Viktor kanske framförallt den bättre utav oss. Absolut. Ja, men det är också, det är osensurerat liksom. Det är ganska, jag behöver ju aldrig fundera på så här, kan jag säga det här eller inte när vi pratar med varandra. Det är väldigt skönt. Att det är så här, det är bara så här, man säger det ju bara liksom. Och man, det är skönt. Man kan vara, det är kanske bästa med er då, att man kan vara ändå sig själv mer, tror jag ändå. Det är gött. Man kan vara liksom den här kreativa, barnsliga individen med er. Det är gött. Att man både får fisa och kalla kvinnor för hondjur. Liksom. För det gör vi ju en väldigt skillnad av mig, Gustav. För jag håller verkligen med om det du säger. Och den ska du ha right back at you. Men jag umgås ju också bara mer därför. Liksom. Jag klarar inte av vanliga människor. Liksom. Det går inte att sitta med någon som är så här, men du, nu sa du det där ordet. Och vad skulle jag komma till? Du hänger väl också med människor där du inte kan vara dig själv. Hur fan pallar du det? Hur är det värt det? Men jag gör nog det ganska lite här inne. Alltså jag tänker framförallt i komikerkretsar så kan man ju vara ganska osensurerad. Det är det som är gött. Liksom. Men det som man kan, men man borde ju verkligen någonstans kunna ha det där. Men ibland så finns ju folk som är bra på annat. Liksom. Alltså man kanske har någon som man typ tycker är kul att fiska ihop med för att de har det intresset. Men man kan inte säga
Men är det inte roligare då att fiska med Filip även om han är helt värdelös och aldrig får något? Ja, men Filip vill ju aldrig fiska liksom. Du har aldrig frågat mig om att fiska. Jag har typ varit, nej, jag har nog inte kunnat döda ett djur faktiskt tyvärr. Nej, vi kan dyka och titta precis, på fiskarna. Inte att döda men jag har aldrig förstått varför man ska döda fiskarna. Det gör man inte, man kastar dig tillbaka. Man ger dem bara en ofrivillig piercing genom läppen liksom. Det är ännu är det tortyr. Tortyr, men ja, men det är väl det. Vissa människor har tortyr som hobby och ni har inte det liksom. Jag tycker att fiska är gött när man är på västkusten och drar upp en hummer eller två eller något gött sånt. Ja, men det tar lite emot. Vad hade du för fråga, Gurra? Jag är lite frågad, vi kan ju börja. Ollisen här, oj, Ollisen. Han frågar, blir det nu mer vilken färg är du? Ja, det finns löjligt många påbörjade manus. Jag har ju en ny, jag tänker vilken färg du rasar, kan vara kul. Och alltså att vi går på med hud istället för med insida liksom. Och sen så har vi skrivit att vi ska fira nyår, vi ska fira jul, vi ska fira födelsedag. Det finns massa basket, alltså det finns massa påbörjade. Det handlar ju om att jag ska skriva skiten och att jag är dålig på att skriva liksom. Det är mitt fel, verkligen. Ni är väl till och med på att tagga när det kommer ett nytt anus liksom, men de är på G. Det var jag som skrev den frågan. Det var jag som skrev den frågan, mitt fake-account liksom. När kommer det liksom? Ja, men det kommer. Kul att någon vill ha det fortfarande. Gött. Jävligt kul. Jag har en riktigt bra fråga här. För här är en fråga. Äter ni snorkråkor? Jag är genuint intresserad. Det är bra, mycket bra fråga, Gurra. Hade du någon annan? Det är fan djupa frågor här liksom, om alkoholism och... Jag blir alltså stensrös. Nej, men det slutar jag med ganska tidigt. Jag vet inte, jag tror aldrig jag ätit särskilt mycket snorkråkor. Jo, men det är gött med att få i det. Det är ju bra salt, lite som några år sedan så slutade halloumi liksom. Vi tar den frågan. Vi får ju ta de frågor vi har. Man får de frågor man förtjänar liksom. Den podd du har, de tittarna får du och de, eller lyssnar. Men jag vet inte hur det är för dig. Jag petade jävligt mycket i näsan när jag var kid och gjorde ni det? Ja, jag opererat den. Vad fan, du har petat så mycket. Ja, det kanske är därför jag petade igen. Jag gjorde ju någon sån där, vad var det ens jag gjorde? Det är knappt minst jag var så ung. Men jag har opererat näsan. Jaha, ja. Alltså, vidgat den någonting. Det gör jag också. Men då kanske vi har gjort samma sak då. Men för att jag tror det är problem. Liksom. Nej, för jag snarkade väldigt mycket och vaknade alltid upp med väldigt torr mun för att jag liksom andades med munnen. Alltså det var så att näsan var täppt liksom. Så då gick jag till sjukhuset typ 8 gånger till såna här skitiga jävla, du vet, sådana som jag betalar skatt till. Såna här kommunala fattiga sjukhus gick jag till asmånga gånger. Och de hjälpte mig aldrig på 8 gånger. Och så fick jag tips av min rika östermalmare till kusin här i Stockholm en gång. Direkt när jag kom in där på sjukhuset, sådana så här, det här behöver ju opereras. Åtta gånger gick jag på sån där och betalade 150 kronor, betalade 150, skit. Och så gick jag en gång och betalade 1000 kronor. Han bara, det här måste vi operera, vi gör det nästa månad. Och så löser det sig. Ja, tack som fan för dina, de här sjukhusen och sånt där, Gustav. Du vill in i en debatt mot honom igen liksom. Ja, men varsågod, han har kul skrivsföring som är så gött liksom. Nej, men jag menar bara att det där säger rätt mycket liksom. Nej. Jo, det gör det. Jag fick inte någon hjälp. Åtta gånger de bara, nej, men jag kan inte se att det är något problem här, Fille. Och sen kommer det till en bra läkare och bara, okej, men du har ett problem, vi måste operera. Och så fick jag operationen. Nej, men jag köper det. Men jag menar, det finns ju bra läkare inom kommunalvård också. Men, ja, verkligen. Men du har, to be fair dock, så har många av de bästa läkarna flyttat till den privata för att de får mer betalt. Ja. Och det är ju sket, så därför måste vi ändra på det så att man får bättre betalt. Och du tror inte de läkarna då, om du skulle tvinga dem att jobba för kommunist-Stalin, att inte de skulle åka till Norge och jobbar då istället på den för att tjäna mer pengar. Inte om kommunist-Stalin ger dem jävligt mycket pengar. Kommunist-Stalin måste ju kunna tävla med Norge liksom. Och det kommer du aldrig kunna göra. Du kommer aldrig kunna tävla med USA, ja, men Norge, man, Iran. Man kommer ju om man ger dem tillräckligt hög lön. Det är bara att vi har ju så jävla hög skatt, så vi måste kunna ge läkarna vettigt betalt liksom. Ja, men det fortfarande när det är i någon staten så kommer du aldrig kunna ge dem. Så det kommer bli lose-lose av att vi tar bort det där. Det är också så här, nu sitter vi i en situation där Filip har råd med bra läkare och du och jag får dåliga läkare. Mm. Du vill inte ha det som i Holland där du har ett ganska billigt, tydligen bra fungerande, vad jag förstår, försäkringssystem ungefär som är med tandläkaren eller annat här. Och så är det sjukvården jävligt bra. Liksom. Jag hade velat ta Europa. Bra gratis vård. Men det känns som lite, man betalar dyr skatt för. Hur får man det då? Ja, men det har vi ändå haft innan liksom. Så tänk att vi ändå landar här från kråker i näsan. Äter ni det frågan liksom? Ja. Varför funkar vården förut då när vi hade haft socialdemokrati i 100 år? Varför funkar det inte nu?
Jag vill ändå säga det, det är klart att det ska väl vara det skit, men det är, jag har blivit irriterad några gånger på de här ställena man går till och man inte får någon hjälp alltså. Och det är irriterande verkligen, det är verkligen irriterande. Men det brukar ändå vara klassiskt just med vårt vårdsystem. Man brukar säga att om man är väldigt lite sjuk eller jättesjuk så är systemet ganska bra, men om man är så här mellanskadad, då är det skit. Jo, alltså de som blir skjutna i typ huvudet nu, alla som blir skjutna och så där, de får jättemycket bra hjälp av vår kommunala vård och sådär, men vi får ju inte det. Ja, men halvstora problem är det sämsta att ha. Det är då man får jättelång tid, för det är inte superakut, men det är inte heller lättlöst liksom. Det är de värsta problemen. Och där är vårt sjukvårdssystem dåligt designat för att lösa de problemen. Så är det bara liksom. Men för det finns ju något mellanting, alltså jag är inte expert på det här, men alltså USA har det ju också ganska illa, att det blir jävligt skit för dem som inte har råd med försäkringen. För den är väl väldigt dyr. Där är för fan folk inte råd att köpa sina diabetesmediciner som dör liksom. Ja, och det är inte det, men... Och det funkar ju inte heller, för att jag menar, det var ju inte så att jag betalade 50 000 för att jag skulle få den här näsoperationen liksom. Det var ju max en tusenlapp eller sånt där. Så det är inte helt enorma pengar liksom heller. Bara, men då måste det varit delvis täckt så högkostnads. Ja, men kan man inte ha något sånt? Det är inte det de har i Holland, jag vet ju inte, men... Jag tror bara se till att det inte är skit här liksom. Fan, effektivisera systemet alltså, istället för att ta fucking mellanhänder som... Just det, alla jävla byråkrater, ja. Det är ju mer pappersvändande än att träffa kunder. Det är roligt att jag använder ordet just med privata doktorer, kunder. Nej, men patienter, de har så jävla mycket pappersarbete, och det är fler byråkrater än doktorer och såna grejer. Och det är helt värdelöst. Men och det låter ju inte som ett privat sjukhus riktigt. Om man tar bemanningssystemet då, som är helt sinnessjukt, att det är så här, att sjuksköterskorna får så jävla pissig lön på sjukhus, så att de måste gå via ett bemanningsföretag som förhandlar upp dem. Så att det kostar ännu mer för sjukhuset, och de får ändå inte så mycket högre lön, utan de stora vinnarna är bemanningsföretagen. Och det är ju bara för att alltså, folk är dumma i huvudet. Om bara sjukhusen gav sjuksköterskorna bra lön från början, så hade man inte behövt ge pengar till någon jävla mellankapitalist. Men fast bemanningslönerna för sjuksköterskor är ju skitbra. Det är folk som snackar om att de tjänar 70 000. Exakt, och det är det som är helt sinnessjukt. Tänk om de bara kunde få den lönen från sjukhuset istället för att bemanningsföretagen skulle ta sin kutt. Mm. Varför ska någon jävla äcklig kapitalist däremellan sitta och suga ut pengar? De pengarna ska bara gå rätt till sjuksköterskorna liksom. Det handlar en gång om att vi kanske borde prioritera vart vi ska lägga skattepengarna. För nu kanske de läggs... Ja, bara lägg dem på sjuksköterskorna. Ja, det kanske är det istället. Bästa man kan säga. Då kan vi till och med ha kommunism, om vi bara då ser till att prioritera viktiga saker. Ja, precis. Det är också ett fel göra. Jag förstår liksom inte hur det kan ha blivit så. Liksom. Alltså att det är så här, för som sagt... Nej, men det är ju lite så som den kära Lars har i podden. Liksom, att man prioriterar någon väggmålning i hissen på sjukhuset istället för liksom, miljön eller ny maskin. Så det är helt sjukt prioriterat hela tiden. Ja, och jag menar, och sjuksköterskorna tar ju inte det. Så då går de via bemanningsföretagen som förhandlar åt dem, och så bara löser det sig liksom. Men alla förlorar förutom bemanningsföretagen. Och hon sjuksköterskan som får jättegod lön då. Jo, det får man kanske lägga in. Ja, får nog inte ens, alltså, som sagt, hon hade kunnat få ännu godare lön då. För att bemanningsföretaget behöver inte ta pengar liksom. De behöver inte finnas. Alltså de tillför inget i samhället. Jo, men vi borde ju prioritera i Sverige att man så här, de tre största skattepengarna, det ska gå till sjukvården och typ rättskedjan, alltså polis och domstolar och hela den här biten då. Fängelser och så vidare. Alltså det är där pengarna ska ligga, skola också. Resterande, det ska ju liksom det ska ju tas bort mer eller mindre, så det är väldigt lite pengar som ska gå dit alltså. Ja, men förstår ni, oavsett för vilket sammanhang det är, onödiga mellanhänder, oavsett vad det är, måste man kunna reda ut. Man skulle kunna effektivisera våra system. Ja, det är skitkonstigt, jag vet inte ens hur... Ja, vår byråkrati här funkar ju inte riktigt, men frågan är också, jag tror att det handlar om det här, när jag gick 8 gånger till Strömstad sjukhus liksom, och aldrig fick hjälp någonsin, och kom till Stockholm, fick omedelbart hjälp. Jag ska sluta klaga över det. Men kan det vara så att de läkarna kanske vill hjälpa till, men att de typ inte får, för att det är så här, nej, men vi måste spara pengar, vi har inte råd att operera liksom, så här, vi måste spara, så att de kanske ser saker, men att de inte kanske får, för att det är för kostnader liksom, att de är så kostnads... De tänker så mycket på kostnader. Tror inte det. Nej, alltså, det ska ju inte vara så om det är oändliga skattepengar. Men det blir kanske ändå så. Och då är ju frågan, vad är ens vitsen då? Men jag tror inte att det är så grejen. Alltså, jag är ju typ så här, röntgat mig ganska många gånger. Liksom. Och det är så här, det kostar ju typ så här. Alltså, och röntga sig kostar typ 60 000 och jag en gång om du gör det privat. Alltså det är helt sinnessjukt dyrt. Och här får man ju bara det om man misstänker att det är något. Liksom. Tror du att du är hypokondriker, Gustav? Liksom, nej. Jag tror det. Eller, jag tror det. Ja, 100%. Jag är jättehypokondrisk. Men kan du sluta
kosta staten skattepengar för röntgen. Jag har röntgat mig en gång hela mitt liv. Du måste sluta med det. Jag ska sluta. Jag har gjort det en gång på av all time. Jag tror att ni har röntgat er fler gånger än vad jag har gjort. Runkat så du? Ja, det kan jag också. Mest, det är inte helt omöjligt. Runkvinna. Hur många gånger har ni röntgat er? Oj. Så mycket fotbollsskador man. Ja, det är ju knän och höfter, så två eller tre gånger. Ja, ja, som andra ord, ni har gjort det fler gånger än mig. Och det är jag som hypokondriker och kostar skattepengar. Jo, men det första du sa när du kom hit nu var att du hade någon sjukdom liksom. Det är varenda gång. Jag är förkyld. Nej, är du det? Jag sitter och hostar lite snor på dig. Nej, men det är klart att vi är fotbollsgrabbar. Vi knäcker ju ben och armar och allt möjligt. Jag har brutit armar, jag har knäckt ben och knäproblem. Så ni ska jaga någon jävla testikel så ska det kosta skattepengar liksom. Jo. Mm. Du, Erik Niva var här förra gången. Han sa att fotboll faktiskt gör så att det blir billigare för skattebetalarna, för då spelar folk fotboll istället för att göra dumheter. Bra sagt. Ja, men tänk om inte jag hade fotbollen. Då kanske jag hade varit på gatan, jänkemin eller något. Men jag måste ju liksom ha fotboll som en fokus. Ja, och det gör ju så vi får mindre fett och har bättre kondition så att vi inte blir sjuka. Och framförallt så har ni ju kul liksom. Ja, det. När Filip blev intacklad i ryggen i körpen i helgen, rätt i ribbstolarna, det var ändå ett rött kort som han tog liksom. Det har vi inte ens pratat om ju. Men jag spelade min första kör. Det var säsongsöppning för körpen. Första matchen liksom. Och så är det en fjunig 17-årig grabb där som är så här. Han springer ut och bara tacklar alla lite för sen hela tiden. Han är rätt duktig på fotboll, men han är tacklar och hårt och folk blir aggressiva på honom liksom. Så vad håller du på med? Sluta tackla så jäkla mycket. Han är i motståndarlaget. Men han är rätt så duktig mot mig liksom. Ja, exakt. Men han är rätt så chill mot mig så där. Men sen så springer jag på kanten så där som jag alltid brukar göra, och så kommer han bara allt vad han kan typ och tacklar in mig i de här, alltså det finns så här bänkar längs med väggen. Jävlar. Och du vet, och jag åker in med typ armbågen i där, och jag brukar ändå kunna hålla det hyfsat lugnt, men du vet, åh herregud, jag gick mot han och bara såg rött verkligen. Jag bara, vad gör du liksom? Jag skrek åt honom och du vet så här, domaren fick springa in och så här, putta åt sidan. Och jag hade inte tänkt att slå honom, men jag hade tänkt att ta tag i hans tröja ordentligt. Mm. Och bara, vad håller du på med liksom? Och skrek och gapade, och han fick rött kort, och till och med hans lagkamrater kom in och bara så här, okej, vi ber om ursäkt, det där slår inte vi bakom liksom. Men du vet, det var typ första gången som jag bara så här, vad är det för fel? Han dör, det är liksom. Korpen. Du är 17 år och jag har inte tid att du ska skada mig för livet här liksom. Nej, alltså, drar du någon jävla hälsena eller något, så är det ju fan, du kommer ju aldrig gå igen typ. Du är för gammal liksom. Ja. Det returmötet med den här 17-åriga fjuniga tonåringen, det kommer bli bra. Ja, men inte det, fan är så jävla, för att det är inga returmöten i körpen. Nej, är det sant? Åh oh, nej. Sorry. Det måste vi lösa det på något annat sätt. Ja, ladda bettan nu alltså. Filip är som Roy Keane när han blir borta ett år för att Hålands farsa skadar honom, och sen när de möts igen, då bara hoppar han in med dubbarna för att bryta knät på norskjäveln. Nej. Jo, och ändå är han så här hyllad och sitter och är expertkommentator i typ BBC, och han är liksom det så här, han har gjort det på stan, han suttit i fängelse eller så här, det är den där jävla skiten alltså. Vad heter han, ishockeynissen som fick sin hals avskuren nu? Oh, shit. Nej, han dog va? Han dog, för det är det sjukaste som hänt, för jag vet inte om ni har sett videon, för att det som man säger är så här, ja, det var en olycka där han fick en skridsko på halsen. Killen sparkar ju honom för fan i en sån jävla taekwondo-vinkel. Det är det sjukaste. Jag har hört om. För när man ser att det är så här, alltså i teorin nästan går det inte att förstå hur man skulle kunna trilla på det sättet, för att alltså, den andra killen, han står ju, så att den killen han sparkar ju svinhögt upp i luften rätt in i halsen med flit, att han ser honom där och bara, nu skulle alltså, vi ska nästan titta på videon, för att det är så här, man kan tänka så här, går det på något sätt att tänka att det här är en olycka, för det säger ja, men att få upp benet så högt, det är typ, det är nästan, jag tror fan att det var medvetet alltså. Nej, och det här är i USA eller vart är det? Det var i USA, det tror jag. Och han dog ju liksom, som sagt, det är den läskigaste videon jag sett i hela mitt liv. Så han började blöda där på, det sprutade blod över hela ishockeyrinken, och sen så dog han sen liksom. Herregud. Kanske borde införa skridskor på kickboxing liksom, för att göra lite mer chili. Du tänker att det är inte spännande om det folk slår varandra i ansiktet. Det var det han gjorde liksom, sparkade i halsen med en skridsko. Men vad hände med det där då? Han som gjorde det där, för vi har dömd eller vad? Jag tror att de har ju förhandlingar just nu liksom. Men de klarar sig ju alltid. Det är ju så sjukt, för att det är på en idrottsarena så kan du göra vad som helst. Det är inga liksom påföljder på Keane och han, tror jag. Så man kan gå in och sälja sån alltså, metamfetamin så länge man är på en ishockeyrink liksom. Du kan bli avstängd 10 matcher och såna grejer. Det är det typ. Han blir avstängd. Han får utvisad, spela andra halvan liksom. Typ. Men fan, ska vi ta och runda av det här, grabbar? Ja, hade du inga fler frågor om Viktor inte har fått någonting? Bara mer om snorkråkor och sånt kan jag säga. Ja, du hade lite snorkråksfrågor. Vi ska se om Viktor har någonting.
Just den här delen, Gustav, du som klipper sen, kan du ju klippa bort just när vi säger att vi ska avsluta. Mm, tänker det. Men tips från coachen från mig liksom till dig. Ja, gör alltid det precis, för då kan du ju faktiskt säga så om du tar bort det. Just. Jag tror nämligen att jag har fem frågor. Dra den bästa då. Men klipp till en ny fråga från Victor Klemming då. En fråga, Victor Klemming. Berätta mer. Är inte en fråga, det är ett påstående, Victor. Do you like popsicles? Bra fråga. Det var nog bara om drömgäst egentligen. Det är mest folk som vill ha debatter och skriver roliga saker än frågor, men någon undrar om ni har någon drömgäst. Om vi har någon drömgäst. Gustav, har du någon drömgäst? Så det vore jävligt kul att intervjua typ Louis CK eller Bill Burr, antar. Det är väl de två drömgästerna. George Carlin. Nej, för mig är det nog Zlatan Ibrahimovic. Jag vet inte vilka de där du nämnde är, men Zlatan Ibrahimovic tror jag skulle vilja prata med. Och han känns, det känns på något sätt som att det typ inte är omöjligt. Det känns som att jag skulle kunna stoppa honom när han kör med sina Lamborghinis på strandvägen och bara, du, jag kan skita i den här böten om du bara gästar pudden. Tack så mycket. Jag tror att han kan ta en böter på 1000 spänn. Ja, exakt, jag vet inte om det är. Jag ger han böter och skriver i anteckningar liksom att du kommer gästa liksom. Det kan, men hur var det med han? Det var ju en polis som fick böter. En polis som fick böter? Nadim. Ja, just det. Och sen slutade han som polis. Ja, han, folk var ju rädda. Kollegor som var rädda för honom. Han är Nadim Ghazale. Han har fått mycket skit på Riks och sånt där, vet jag. Han var polis i Borås och enligt det man skrev om honom så åkte han ju fast för fortkörning. Men han liksom, ja, enligt det som skrevs att han snackade sig ur det. Fan, i Borås, alltså du menar att han red för fort på sin häst och vagn? De är väl fortfarande på 1800-talet där? Nej, men att de inte vågade ge honom en böter, liksom, de här kollegorna, för att liksom, man var rädd för att han skulle typ hänga ut dem eller liknande. Liksom. Det var typ något sånt där jag läste om. Ja, det är kul att den idioten som jag aldrig hållit med om någonting han har skrivit, han jobbar i Borås. Det är ju roligt. Men han jobbar inte längre. Men han jobbar inte som polis längre. Han har fått något annat jobb. Jag har ingen aning. Jag vet faktiskt inte. Ja, okay. Jag bara, men mina drömgäster är ju döda, inser jag. Nej. Alltså du menar inte bara så här Karl XII hur han tänkte, men typ bara Stalin, liksom. George Carling, Hans Rosling, såna här, det är liksom, oh. De hade man ju drömt om. Hans Rosling hade varit bra. Men Napoleon, Abraham Lincoln. Fan, jag var besviken på den filmen Hitler. Igår. Vi kollade på Napoleon igår. Alltså den är nya, höll jag på att säga, men den har inte kommit ut än med Joaquin Phoenix. Den kommer ju. Jo, vi såg den igår. Den är ut nu alltså. Ja. Ridley Scott, var den bra eller? Gustav, tack som fan för inbjudan, boys. Nu den är inte ute. Ja, vi var där igår. Ah, fan, stort grattis. Du var sjuk. Tyvärr, vi kan inte bjuda en sjuk. Framförallt fattig. Nej, men den var, den, tyvärr så blev nog både jag och Victor besvikna faktiskt. Det här är så höga, det är de här höga förväntningarna jag alltid har. Ja. De höga förväntningarnas rasism som liksom inte riktigt levdes upp till. Just det. Den omvänt. Nej, jag vet inte. Lång och seg och bara fokus på hans hora liksom. Och han var kört och enveten som vanligt. Nej, det är tjur. Det var ett kort skämt var det. Annars var inte så kört i den. Och jag vet inte ens om han var det på riktigt eller. Men hade inte han en defekt hand däremot? Säkert. Det hade de inte med heller, och det var ju liksom inget fokus på slagen. Och jag menar, det var ju till och med så att Sverige med typ några 3000 man och sådär fightades mot han i Tyskland. Det kunde de, kan man ju förstå att de skippa, men liksom, det var jättelite fokus på det. Det var bara, och jag tror att det är för att han har ju, de är ju kvar de här kärleksbreven. Mm. Så han läste dem hela jävla tiden. Men det var liksom oklart var han var. Det var oklart, det var bara hela tiden med den här tjejen som han inte fick gravid, Josefina så hans. Det är ju så långtråkigt. Så det var fokus på det som var ganska ointressant i hans liv. Ja, ja, men i alla fall för oss. Jag tror att regissören ville ha liksom en lite mer nyare, modernare PK-tolkning och blanda in kvinnorna och blanda in så att inte bara männen skulle se på den, för det är bara kanske män som tycker om Gladiator, och han, det är ju samma regissör. Ja, jag tänkte säga att det är så här, Ridley Scott har gjort Alien, han har gjort Gladiator, alltså han är en av de bästa regissörerna av all time. Ja, han vill nog inte liksom då bara göra ännu en film bara för killar, utan liksom blanda in tjejerna, och det blev fel. Men, ja, men för blir det inte bara så då att då vill ingen se den? Eller så gjorde han bara en dålig film liksom. Mm. Ibland så blir det bara inte jo, bra. Jo, det kan liksom vara att vi övertolkar den just. Men det finns ju filmer där man märker det liksom. Ska de inte göra en ny James Bond nu med både en kvinna och en man liksom? Och det enda som händer är väl att James Bond-fans, sen killarna blir sura och tjejerna tittar fortfarande på vad de nu kollar på istället. Ja, men det är väl liksom det här när de har sponsrat kvinnlig sport och sådär, och så är det ingen som kollar för kvinnor och tittar inte på sport typ. Exakt. Så då blir det bara att det är så här, det blir en lost. Nej, men han skulle gjort en ordentlig krigsfilm, en Gladiator med Napoleon, men nu blir det någon
form av vi ska köra en drama, kärlekskomedi, kille och tjej, den här vackra, och vi ska ha en krigsfilm här. Det funkar inte att blanda de två. Att du nämner komedi. Nej, jag får tacka mig själv för det. Ja, för det var lite så, men det var dåliga skämt. Ja. Eller hur? Det var inte som att vi skrattade åt det, att han var lite så här. Det var liksom bara cringe eller konstig humor mellan de två. Jag tyckte det var inte jättebra. De försökte vara roliga också. Det kan man väl absolut vara. Då är det bättre att du har en Legolas eller en sån här, som det kallas för ett husdjur, eller en rolig karaktär. Alltså, en Jack Sparrow liksom. Exakt. Ja, just det. Och det är därför också, om man tar det som exempel, för att den första filmen av dem är den bästa, och Pirates of the Caribbean, för där är han inte huvudkaraktären som är så här. Då har man en protagonist, en hjälte som är Will Turner, och så får man älska Jack Sparrow som kommer in som humor. Liksom. Exakt. Och sen så blir det, när han blir huvudkaraktär senare liksom, och bara ska vara rolig och huvudkaraktär, då blir det sämre story liksom. Så gjorde de i Napoleon. Ja, något som var väldigt kul i Napoleon då, det som jag tyckte var kul, det var ju när han skulle sätta på Josefin. Alltså det är han. Ja, du tyckte det. Ja, alltså det är väl alltid lite kul, men fan vad det skämtet är gjort. Vad skämtet är. Säger Clark Olofsson. Han ville gärna få henne gravid, och en anledning var väl kanske att han inte var så bra. Han kom direkt liksom. Och, ja, men och just att han liksom, det här med förspel, det, liksom, det var ingenting för Napoleon, utan det var så här, liksom, dra upp trosan och så som en jävla sina cellkanin i 7,5 sekunder, sen var det klart liksom, bra jobbat just för liksom. Ja, nej, jag kanske inte ska gnälla på humor, jag kanske är världens törraste, men jag satt där och tyckte det var långtråkigt och konstigt och oklart, och besviken. Jag vill bara säga, då får jag en sista avsluta på en positiv point. För jag är ju, det har jag gnällt om förr i podden, att jag hatar all film som görs idag. Jag kan inte njuta av såna här woke postmoderna filmer alltså. Men däremot en, och det är Katten i Mästerstövlar 2, som jag såg igen i förra år. Det är en bra film. Det är den bästa filmen som gjort de senaste 10 åren. Fruktansvärt rolig, eller? Fy fan vad jag ska. Men jag kan tänka mig det, för att alltså det är, både alla Shrek-filmerna nästan är goa liksom, också, liksom. Pixar brukar fan leverera. Det är Dreamworks faktiskt, för Pixar har blivit ultra woke. Deras nya Elementary, eller vad det heter, var ju det sämsta jag någonsin sett. Och då har de gjort sån här Wall-E, Hitta Nemo, som heter topp 20 IMDb, och de, mina favoriter, så jag vet inte vad som hänt här, så det är tragiskt. Magiskt, och så alla remakes, och så nu kommer Ondskan igen. Just det. Är inte det en liten ny grej? För någon sa så här, men de har alltid gjort remakes. Det är du som också remakes av gamla 60-talsfilmer. Nej, det är en ny grej. För jag tittade på stats på det där i senaste. För av 100 filmer så var 80 av dem antingen en remake eller en sequel eller prequel. Att det, vet, så här, 100% på alla Hollywoodfilmer, sa du? Det är 80 av 100 filmer, inte ett procent. Utan av men det är 80%. 80%. Jo, det är 80% också, exakt. Fan, jag är ett jävla geni. Men det är något sånt, medan för typ så här på 50 år sedan så var det typ 16 99 till 03 typ liksom. Så det har blivit procentuellt, men det är ju för att alltså studierna vill inte ta risker liksom. De vill tjäna pengar liksom. Och det blir ju svårare och svårare att tjäna pengar på film, för att det är en sämre marknad. Vi säljer inga DVD längre. Det är bara bio och streamingservicerna. Alltså det är ju för att det har blivit en sämre ekonomisk modell. Det märks. Du får de här jäkla Marvel-filmerna och alla de här. Du gillar dem, va? Nej, jag hatar det. Tack, jag hatar ju superhjältar. Ja, det är det sämsta jag vet. Det är fruktansvärt jävla roligt liksom. Det är bara samma film om och igen. Så, men jag förstår det, för att jag tror på riktigt att alltså, långfilm är döende av den anledningen, för att det är en för stor ekonomisk risk. Så det går inte att göra det liksom, för att, jag tror att de YouTube har knullat långfilm liksom. Och med de orden tänkte vi att avsluta det. Om inte Victor hade något. Vad är framtidens underhållning då? Vad gör vi istället för långfilmer? OnlyFans. TikToks runt. Serier. Ja, serier är nog bättre. Tack så jättemycket till alla medlemmar som fan har stöttat oss, och fan säkert swishat kanske eller något. Då hinner man få med alla Napoleonkrig också som de missar och sådär. Om man gör flera avsnitt. Ja, 12 stycken avsnitt. Ja, vi är väldigt tacksamma över er som är medlemmar, och tycker ni prenumeranter eller medlemmar att det här var ett trevligt avsnitt, vi ska fortsätta lösa era problem, eller att ni vill att vi ska svara på era frågor, så får ni jättegärna skriva dem. Nästa avsnitt kommer komma en gäst. Och nästa efter det är det nog också en gäst. Så då är vi tillbaka. Ni kan ju faktiskt kommentera frågor till Kristoffer Appelqvist från Svenska Nyheter, komikern, och Ali Jordi som kommer tillbaka. Och vad heter det? Ali Jordi, vi tar ju alltså med... förlåt, om ni... Nej, men Ali Jordi var ju alltså han som lämnade när vi hade Palestina-Israel-debatten, och han kommer komma tillbaka för han vill försvara sitt utspel. Och har ni några frågor till honom? Liksom. Fråga jättegärna frågor till honom så att vi kan ställa honom mot väggen.
Ja, och vi tar ju med medlemmars frågor till gästerna framförallt. Och ni får jättegärna komma på julbord 5 december, 12 december, 19 december i Stockholm. LOL kommer på biblioteket. Och jag kör även i Göteborg 8 december och i Stockholm humorkalaset 14 december. Så kom gärna och kolla stämman. Och medlemmarnas frågor kommer alltid prioriteras. De kommer alltid först. Medlemmar får alltid avsnitten för alla andra. Och det ska vi säga också, medlemmar får ju de här avsnitten utan reklam. Ja, precis, och så svarar vi på era frågor. Även om ni kommenterar något så är vi där också. Ja, vi kommer alltid svara på dem i kommentarerna. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Ha det gött, hej.